Nej, alltså ni ska inte hoppa ut från den här kicken. Det är farligt på riktigt. Det var här jag byggde en kick och gjorde korksjö. Ja, vi rullar! Okej, okay, vad kör vi? Ja, men vad fan. Tjena allihopa! Alltså, gårdagens video blev ju... helt brutal. Alltså så här, när vi slängde upp den, vi hade mer likes än visningar. ni är helt grymma. Och nu, som Erik har lovat, så... ska vi bli fanträff på dem? Du blir fanträff på dem! Vi måste vara mest taggade. Kidsen när det är gott. Jag tror vi är det. Alltså, herregud. Ja, det här blir fett på riktigt. Ja. Mm. Så, eftersom att vi ska hålla vårt löfte om fanträffen på dem, så ska vi hålla vårt löfte att vi ska lyssna på vad ni vill att vi ska göra. Okej, okay, så alltså, vad har vi för... Jag har ju läst igenom era kommentarer. Ja. Och vi har valt ut ett par till just dagen. För ja, att alla infattar inte en hel vlogg liksom. Nej. Så vi vill ju panga in så mycket som möjligt liksom. Ja, exakt. Första challengen vi kör, det är att åka baklänges i en svart bucket. Ja, det här är kommentaren. Och tack till dig. Tack till dig, du får stickers. Snyggt. Ja, precis. Och eftersom att göra det här ännu roligare, vad ska vi göra då, Erik? Då ska vi åka samma backe på pjäxor, först den ner. Här har vi förhållsfavoriten. Ja, förhållsfavoriten. Alltså, Andreas pjäxor, de glider så jädra mycket snabbare än mina. Så att vi får väl se vem som pallar trycket. Åka sjukt snabbt. Ja, och jag ska försöka dokumentera allting. Ja, jajamän. Så bra jag kan. Och Olle har ju brytit tummen. Kan vi få en like på det? Vad kan inte Olle göra? Han kan bryta tummen. Jag kan också bryta tummen. Ja. Men för att göra det här ännu roligare så ska vi jag och Erik och Andrea... Förlåt. Andrea, Erik och jag, säger man. Ja. Vi ska tävla. Ja, så att vi kommer köra ett poängsystem. Erik, Andrea, Antonius. Men alltså, kan jag få någon form av handikapp? Nej. Man får ett poäng för tävling. Varför skulle du få handikapp? Mm. Nej, vänta. Om man kommer etta måste man ju få mer poäng. Jag kan inte åka baklänges, så jag sitter bara andra uppe. Okay, två poäng för första plats. Ja. ett poäng för andra plats. Nu är det baklänges tävling. Ja, baklänges tävling. Kan vi få lite den här preparation liksom? Ja. Klara, färdiga, kör! On the champion! Och Andrea har gett upp! Andrea, du är diskvalificerad! Ja! Wow, hur känns det? Ja, det känns bra! 2 poäng till Erik! Yes! Bling, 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 bling! Och Andrea blev diskvalificerad ur den första tävlingen! Nej! Hon fuskade! Jag fick så feeling. Men vi fick det, va? Ja. Fick du feeling för det? Ja, jag var lagar av. Jag visste det. Jag såg ju bara, jag var dubbel som frans och bara, ja, jag vann. Så bara kom med Andrea bara störtlopp framåt på skidor. Jag bara, vad händer? Ja, nu ska jag köra pjäxor samma väg istället. Aja, vadå, har ni försökt, varför? Jag kan bara säga att, hallå, jag måste upp. Men alltså så här, mina skidor är på fjällgården. Kan jag få åka upp? Vi har ett dilemma. Om vi bara åker ner på pjäxor så har ju skidorna kvar på toppen. Ja. Så vi måste få med dem på något sätt. Ett alternativ att vi håller i. Du, vad har jag för poäng då? 1. Jag har 2, Andrea 0. Andrea 0? Nej. Nej, Andrea minus 2. Hon fuskade. Va? Vi bestämde aldrig att man fick minus 5. Det var ingenting. Okej, är ni redo? Ja! Då kör vi på 3, 2, 1. Kör! Vad fan? Erik tar ledningen. Andrea, hon kör hårt. Yeah.
Andrea är i stor ledning. Här har jag. Det är nästan så att hon har vallat sina pjäxor kvällen innan. Båda killarna har gett upp hoppet på att köra på pjäxorna och springer just nu ner för backen. Andrea fortsätter. Erik kör hårt. Erik ramlar. Anton kommer få en andra plats. Och där går Andrea in genom liften. Och Anton kommer ta andra platsen. Grattis Andrea, bra jobbat. Alltså det där var galet, mina lår brändes. Tänk att stå så här 10 minuter. Anton. Prata till kameran. Det var inte så roligt. Jag är så jävla trött. Men var det? Var den här jäkla Sigrid? Alltså, det var så sjukt när jag är sur. Sigrid. Ja, jag tror det. Såg du det att du springer från Anton? Ja. Det var aldrig mycket jätte. Och så ramlar jag! Sigrid, nu skickar jag stickers till dig. Ja. Okej. Har ni bränt många kalorier? Jag vill ha revansch på det där. Vad var det där? Hon stod bara. Visst, jag bara chilla. Ja, nej, men nu, vad säger ni om tävling nummer 3? Vad är det? Jag vet inte än, men vi får läsa lite fler kommentarer så får vi paus. Ta en paus. Nu pausar vi tävlingen lite, för vi ska åka lite skidor. Sen sista åket vi kör, då är det tävlingen igen. Och just nu står det lika mellan alla oss. Ja, så ni ser här i poängställningen. Så. Ja. Ja. Det är samma plats som Anton och Andrea, vad är det? Ja, det är inte bra. Men så nu ska vi köra lite park, lite pist. Så får vi se om vi kan filma lite GoPros och lite filmer med den här också under tiden. Precis. Så får ni hänga med på ett härligt montage. Kolla på det. Ja. Och för ni som inte vet så är det en klippa på 34 meter högt. Som Erik den här har. Ska vi lägga in den så de går och kollar den? Ja, lägg in den. Dropp! Nu är vi på skutan som det heter. Ja. Och nu är vi på väg österut. Och först ska vi möta en klippa som heter Mårtens. Mårtenklippan. Det är liksom så här uppvärmning till Östra ravin där högsta finns. Det här du har hoppat ner? Nej, här har jag hoppat ner. Ja, det är jag. Jag har hoppat härifrån. Alltså jag vet inte om ni ser, men det är så Ja, det är helt högt. Men det här högt. Det här är uppvärmningen till. Och här har jag ramrat ner. Jag har det på riktigt. Det är stenar här också. Så här får ni se hur det ser ut när man ramlar. Perfekt. Eller inte perfekt, det gjorde ju ont. Ja, det gjorde svinont. Hallå! Va? Tja! Ja, tjena! Nu ska vi kolla på högsta. Ja. Nu ska vi göra vadå, sa du? Kolla på högsta. Shit, jag är taggad, jag har aldrig sett det. Ja, fy fan, ni kommer bara tycka dum i huvudet. Ja. Men det är inte högre än det här. Jo.
Ja, alltså ni ser Erik stå här på kanten. Här, Olle. Är det inte lätt att bara släppa här? Här hoppade jag ju 7 gånger på 4 dagar. Alltså, jag tror inte ni ser ens. Oh. Alltså, visst är det vad det är skakigt när man står här? Ja, det förstår jag. Men alltså, det här högst... Nej, alltså ni ska inte hoppa ut på den här klippan. Nej, det ska ni verkligen inte. Den är farlig. Den är farlig på riktigt. Det var här jag byggde en kick och gjorde korksjö. Men det är sjukt, jag har inte berättat. Jag gjorde ett försök på korksjö, krascha. Sen väntade jag 2 månader och sen var det fotografen. Jag kan fota på onsdag. Jag bara, ja hopp. Så bara, onsdag är det. Och så bara snöstorm och allting. Och så bara, ja okej då. Sen när jag slänger ut en stor snöbit här för att se hur högt det är och hur snön är i landningen. Ja. Då går det en lavin. Så all ny snö försvann. Och jag, fuck vad hårt det blev nu. Och sen så bara, ja jag kör då. Och sen så bara, glab, boom, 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 kraschar jag sönder. Men, och sen så bara, ja upp igen, hade lite ont, haltade liksom, det gjorde ju ont. Ja, det och så jag bara förstår. Stod jag skiten på andra försöket. Ja. Och här hoppade han ut. Hela vägen dit. Alltså, det är så jäkla högt. Det är helt stört. Kan hoppa klippa? Ja. Åh, oh, snyggt Erik! Det är värd! Okej, nu har vi åkt mycket skidor. Ja. Jajamän. Yes. Mina damer och herrar, vi har en ny tävling. Det är den sista tävlingen. Det är avgörande. Vi fick precis en kommentar som vi tyckte vi skulle göra. Ja. Ja, här får vi in en... Där ja. Ja, det vi ska göra. Det är en stavtävling, ja. Vänta, vem pratar du? Ja, exakt. Så det är så att så tävlingsreglerna är simpla. Kolla här. En är att försten som, det är turordning, ja. Som kastar upp staven så här och får den att landa. Sådär. Så. Vinner tävlingen. Det är som en bottenflip tävling fast alltså med en stav. Exakt. Ja. Vad händer? Hur lång tid kommer det att ta? Inte så himla lång tid. Okej, om du ens klarar det, då förlorar de andra. Okay. För vi alla ja. Lika mycket poäng nu. Ja, precis. Scoreboarden här nere, kolla på. Så de, ja. Ja. Så de som kommer sist ja. Måste ha ett straff. Oj, oj. Och det blir att bada i snön. Ah. Men vänta nu, vänta. Och det är minst 20 sekunder. Ja, men det blir bara en vinnare. Ja, och de andra som måste bada i snön. Oh. Kolla här. Är tävlingen igång eller? Reglerna. Reglerna är... Men damp barn, sätt dig, stå här! Så! Ja. Okej. Ja, så. Reglerna är enkla. En var, Erik börjar, Andreas, sen är jag. Mm. Och om Erik sätter den, då får ju André och jag köra. Mm. Ja, precis. Så man går hela varvet runt. Vad gör ni? Han som inte tänd. Vi körde en gång och satte den. Okej, jag börjar då. Erik börjar. Nära. Nej. Riktigt otur. Anton. Oh my god. Ja, det är bara att köra en gång till. Oh, nej. Erik kör på fegismetoden. Okej. Alltså hur lång tid kommer det här ta? Nej. 2000 years later. 100 år. What? Nej! Nej! Men du har fortfarande ett försök. Anton har fortfarande ett försök. Nej. Jo, Erik börja. Nej. Okej. Erik. Jag vann. Ja, men om man sätter så kommer ni lika. Då behöver jag inte bada. Ja, då behöver inte du bada.